Hon heter Charlotte Kalla. Hej. Hej min vän. Det var helt otroligt. Och jag som ändå är, jag ska faktiskt uppriktigt säga att när jag blev tillfrågad om jag skulle vilja ha det här jobbet, eller om så tänkte jag med min första, men du, jag som inte, jag är inte så sportig utav mig, jag är inte kanske så kunnig heller, men jag går igång kan jag säga på prestationer. Jag går igång så att det är nästan larvigt åt det. Och det du gjorde, det var ju helt sjukt. Alltså ligga efter, som, alltså, hade jag varit hon som du låg efter så hade jag blivit förbannad och dragit dem bakåt. Och så ligger man där, ja det kommer, så hörde man experterna, ja hon inte kommer igång för tidigt nu, hon måste spara upp krutet och sådär. Ja. Och sen plötsligt tittar man bort, petar lite på naglarna och tittar till. Då är det, pjong, har du sagt någonting? Och du drar iväg som ett jäkla skott. Jag vet inte om, nu ryser jag bara, jag tänker på det här, för att det var verkligen så. Man satt där och så blir man bara, det är inte klokt! Så starkt var det. Och då blev det ju inte, kan jag säga, sämre av. Nu kan det här ta ett tag, men den här galan är ju faktiskt Sveriges längsta, så det gör inte så mycket. Då är det sant att du har sjungit då på en gammal Ronny Ragge-låt? Ja, det stämmer. Det är så. Så man kan säga att jag har varit lite bidragande till din framgång. Ja, du har haft en stor del. Har jag haft en stor del? Det har gått så bra. Nej, men vad menar du? Jaha, då tar jag checkhäftet. Så. Och sen, men vilken låt var det? Köra fort från fan. Ja, nu svär vi inte tv. Men det är sant. Och då ska jag ju faktiskt säga... du vet ju att jag har... jävla skit, fan. Nej, men du vet, det finns ju... Alltså hade det varit en annan snubbe, fan, som jag känner lite bra, som varit på sen, va? Så det var helt jävla ärlig, fan. Jag har inte någon skitstor jävla erfarenhet av brudar, fan. Men när det glittrar som satan på magen, vet du, då blir man ju ärligt sparkling, alltså. Och nu blir man. Jag ska bara säga en sak till dig, så här, fan. Hörru pöket, va. Det är så här. Du kanske har fått en medalj tidigare under året, men... Så här, va? Åh, visst, du fan. Wunderbar. Den där kanske... Det kanske faktiskt inte är så att... Den kanske inte är lika heavy som dina tidigare medals, men den luktar fan mycket fräschare, fan. Så är det. Oj, nu fick jag lite läppstift för dig. Ja, vad bra. Tack så mycket. Du, den där är jättebra också på efterfesten. Det är bara gnorden under armarna så är det liksom fräscht. Så. Det blir... Vem är det som blir uppspelt på den här galan, kan man säga? Hej Arne! Tjena!